Nå? No. Nej. Vad fan? Får fixa fram pengarna, va? Får fixa vad fan du vill? Kan du trolla, eller? Men kör upp dina kamrater, kan du, din jävla spyflug. Håll käften på mig. Vad sa du? Jag sa det, du. Alltså, jag tror gneten bara gnägga. Står väl alltid grop till en snyting, va? Släpp mig. Hör du? Det var en gång en grabb, va, som fixade in sig i vårt gäng på samma sätt som du. Han försvann. Förstår du? Har du förstått? Du låter mig vara i fred så skickar jag polisen på dig. Jag skulle aldrig våga dig en råtta. Har du aldrig fått stryk förut så kan du lita på att du får det då. Förresten, vad hade du gänget att göra? Det är ni som drog in mig i hela det här helvetet. Alltså, pysen bara får dåligt minne. När det bara osa bränt, vad blir du rädd? Din fega stack. Fattar du inte vad som händer om du inte betalar? Jag vet nog hur ni bär er åt. För den första ni har plockat in på babbenen. Så du menar att spela vi... falska, jag vet det mesta om er. Var är du pysen? Aj! Ett litet smakprov bara. Innan kvällen ska pengarna ligga på bordet. Du vet var vi träffas. Tjenare.